Hej, jo för att kommande video nu är en improvisation som jag gjort där då som heter Hösten då 24 kolon 8 23 2023 och den gick igenom, brukar bli liksom gråa plompar ibland där och liksom på videoverben då sådana så fjompa till sig och nu tänkte jag skulle bara lägga till lite snabbt tala bara för denna så att det är liksom för innan den här långa demonstrationsvideon kommer sen med lite extra ingående med stråk och cembalo och lite blandat och blåsinstrument ingående och sen lite grann, ja lite oer också sådär och ja lite sådär, lite varje. Så att, men den är så lång så att det kan jag inte slänga på introhändning på då så att jag kör denna så här då så att hoppas att det blir bra så att var är de med allihopa. Hej och mycket nöje. Vi syns i nästa video. Hej.